Vad är agilt ledarskap och vad är det ett svar på? Ja, vi har ju pratat om komplexiteten i förändring, komplexitet i omvärlden. Vi har pratat om förändringssnabbhet. Vi har pratat om behovet av organisatorisk agilitet. Och då kommer man ju osökt in på ledarskap som är den allra viktigaste aspekten av organisatorisk agilitet. Därför att en ledare sätter avtryck och sätter tonen för hur en organisation kan utvecklas. Agilt ledarskap, det är ett begrepp som dök upp 2006 när Bill Joyner och Stephen Joseph gav ut sin bok Leadership Agility. Och jag har tagit fasta på ett ramverk som de skapade. Leadership Agility eller agilt ledarskap handlar om både färdigheter som är bra att träna sig i som ledare för att klara av den här komplexiteten i omvärlden och förändringstakten. Men det handlar också om förhållningssätt. Jag kan säga någonting om de färdigheter som är viktiga att behärska. Och de går ju också att träna, vilket är väldigt hoppfullt. För då kan man använda det här i utveckling, i ledarutveckling. Den första färdigheten, det är förmågan att spana, kontextförståelse. Den har vi pratat om tidigare, alltså vikten av att hela tiden spana, spana långt fram, spana utanför det uppenbara sammanhanget. Zooma ut och se helhet. Zooma in för att se vad blir mest värdeskapande och nyttigt att göra. Det här kan man göra tillsammans med sin arbetsgrupp och det här gör också att man håller kollen på vad är det vi sysslar med och vad skapar mest värde i en värld där vi kan göra väldigt mycket men behöver göra rätt saker. Den andra färdigheten, det är intressentförståelse. Och det handlar naturligtvis om medarbetare om man är chef, men det handlar om ett bredare spektrum av intressenter. Vem är vi till för? Vem är vi här för? Hur skapar vi värde? Och hur gör jag som ledare för att få de här människorna att vilja jobba med mig och inte mot mig? Hur ger jag ett ansvar? Hur entusiasmerar jag? Hur väcker jag inre motivation? Vi ser väldigt stora utvecklingsmöjligheter för ledare i att få med sig folk. Och det här kan man träna upp. Den tredje färdigheten, komplex problemhantering. Det handlar om att kunna handskas med elaka problem eller dilemman. Och här är det inte så att en hjärna tänker bättre, utan vi behöver få in flera perspektiv. Vi behöver bjuda in till reflektion och vi behöver få olika scenarion som vi kan ta ställning till. Det är sällan så att vi har linjära och enkla lösningar på svåra problem. Och här behöver vi verkligen nyttja flera perspektiv. Det här finns det metoder och verktyg för att lära sig. Och det är så med alla de här färdigheterna inom agilt ledarskap. Att det finns en hel verktygslåda som vi kan använda oss av. Den fjärde färdigheten, det personliga ledarskapet, är otroligt viktigt när vi leder i förändring, komplexitet och osäkerhet. Därför att det har visat sig att ledare som kan skapa en trygghet, en känsla av tillit, en känsla av att det står någon bakom och det är tillåtet att inte misslyckas men att prova sig fram, att lära. Det är ett framgångsrecept att kunna skapa en sån atmosfär, att människor vågar prova nytt. Därför att är man väldigt ängslig och håller sig i relingen hela tiden, då sker det allt för lite innovation. Och det är idag ett problem i många organisationer att gör väldigt lite så gör du inget fel. Men vi behöver prova och vi behöver lära av det som inte gick 100 första gången. Så det personliga ledarskapet är viktigare än någonsin. Om vi kommer in på den andra delen av det agila ledarskapet så handlar det om förhållningssättet. Och här kopplar vi då till någonting som vi har talat om tidigare och det är vuxenutveckling. Nämligen ledarens förmåga att skapa mening, förhålla sig till människor i sin omvärld, förhålla sig till sig själv och förstå samspelet. Du kan agera som ledare på olika nivåer utav agility eller vuxenutveckling. Du kan förhålla dig som en väldigt styrande och säker expertchef. Du kan förhålla dig som en väldigt katalyserande och involverande chef. Och den här progressionen mellan att vara väldigt styrande och taktisk och smalt orienterad till att vara mera visionär och involverande. Där har man ett spännande spektrum där vi idag ser att vi behöver fler ledare på den visionära sidan.
Och jag vet att nu tänker du så här, är det något fel att kunna saker och vara en skicklig expert? Nej, det är inget fel. Och den expertkunskapen behöver man också. Men man behöver i större utsträckning än vad som idag förekommer involvera, våga vara sårbar, ge sig ut på lite osäkra marker för att främja innovation, för att locka människor till att bidra och pröva. Därför att vi behöver idag alla händer på däck.